Det finns ju ingenting i Bibeln som motsätter sig öppna, regelbundna samtal om äktenskapet. Eller om sexlivet. Tvärtom. Nej. Du är annorlunda mot vad jag trott. Det är svårt att leva tillsammans år efter år. Fråga mig. Är du kär i mig? Du är det finaste jag har. Jag är kär i Erland. Nu har ju den här situationen uppstått och vi alla är ju vuxna människor och det enda rationella är att vi samtalar om hur vi ska finna en lösning på det här. Du menar att vi ska bo ihop rent fysiskt också? Allihop? Ja. Love hurts. Love scars. Love. Nej, jag vill inte att du lämnar mig. Som har påbörjat allt det här med dina tuttar och allt möjligt. Kan inte jag få komma och lägga mig hos er? Ska vi inte ta skolan? Det här har ju gått bättre än vi någonsin kunnat hoppas på. Det är ju skit allt det här. Att ni bor så här. Det är ju trots allt bara känslor.